Hej och välkomna till min bilsemester här på Gotland. Idag är vi vid en lite speciell kyrka som ni ser. Det är Västerhede kyrka. Om ni ser uppe på tornet så tänker man inte 1100-1200-tal som de andra kyrkan, utan man kanske tänker 1300-1600-tal. Man tänker på byggnader inne i Visby och så. Då lurar man sig själv lite, för det var en vanlig kyrka fram till 1800-talet när en arkitekt kom på att han skulle bygga om tornet och fick den här nuvarande formen. Vi ska titta lite närmare på den här speciella kyrkan. Så, nu är vi lite närmare kyrkan. Ser en rakt i profil och ser man väldigt väl trappstegen där uppe. Så jag ska göra en liten panorama runt här på den yttre kyrkogården. Ner här till höger ska det nog vara en damm. Men nu på sommaren är ju allting snustort här. Ja, vi går ändå närmare kyrkan. Här ligger Gerwald och hans hustru begravd. Begravdes någon gång på 1300-talet. Precis bredvid kyrkan här. Här uppe på en liten kulle, under två träd, har vi en väldigt stor och speciell grav. Stora stenblock, flera stycken. Här på kortsidan har vi en rolig detalj. Jag brukar alltid prata om hur vackra och stora fönstren är på kortsidan. Här var det raka motsatsen. Även alla fönster här på sidan är lite intressanta. Eller ser ut som helt moderna fönster. Ganska enkla. Ja, det är lite annorlunda. Ja, tyvärr så blev det här allt här från Västerhede kyrka. Då det här var första kyrkan som var låst utan att man såg något byggnadsarbete eller någonting inåt det. Det var lite tråkigt. Det är en väldigt speciell kyrka. Väldigt liten inuti. Men får vi se om jag kan komma tillbaka någon annan gång när den är öppen. Tack för mig och ha en underbar dag.